Kristina Johansson heter jag. Forsbacka skola utanför Gävle. Vill ni med något som jag skriver där? Det är bara genom att fråga som man får veta någonting. Så undrar ni något, så mejla eller twittra. Jag ser att det är några av oss här som twittrar. Inte så många, men det kan bli fler. Jag tänkte prata om varför jag bloggar med min klass. För det tycker jag fler skulle göra. Jag bloggar med min klass via webbstjärnan, började jag förra året. Sen har jag fortsatt i år också med webbstjärnan. Så får vi se om den sen lyfts ut och blir en egen. Jag började för att jag ville göra någonting som ingen annan hade gjort på våran skola. Jag hade en ganska stökig grupp och vi skulle liksom stärka oss och göra någonting som ingen annan hade gjort. Och jag tycker om IKT och bloggar och allting sånt där. Så då tänkte jag att jag gör någonting som jag känner att jag är bra på. Jag ville som sagt stärka vår grupp, och det vi gjorde i skolan skulle synas till för fler. Vi skulle vidga världen, inte bara vara skolgården i Forsbacka, utan vi skulle visa att det vi gör, det ska vara viktigt och på riktigt, och det är fler som ska få ta del av det. Och vill man komma igång med att börja blogga, så rekommenderar jag väldigt mycket webbstjärnan.se för att få hjälp. Men också, som Niklas sa, mobis.se är ju jätteenkla bloggar att komma igång med. Det jag har gjort, eller det vi har gjort med våran blogg, det är att vi har visat mycket vad vi har utvärderat om. Vi utvärderar varje vecka vad vi har gjort under veckan och vad som har hänt och vad vi har lärt oss och så. Jag skriver ett inlägg och sen får alla barn kommentera och skriva till det. Sen berättar vi naturligtvis vad som händer hos oss, vad vi hittar på och vad vi gör. Undertexten på våran blogg är ju, här berättar vi om vad vi lär oss. För att visa för föräldrar och för alla andra, som sagt, vad vi gör i skolan. Vi har naturligtvis vissa bilder på sånt vi har gjort, och eleverna har berättat vad de har lärt sig, sina kunskaper. Vi har också testat det här, Today's Meet, som har haft som klassråd. När alla fick sitta och skriva precis som vi gör här, och så syntes det på kanonen och på projektorn. Då var det väldigt enkelt att diskutera netikett, vad man skriver, vad man loggar in med för namn, om man säger att använder sitt riktiga namn eller om man hittar på någonting. För de märkte jag, ni ska få se en liten bild sen, men allt som står där kan man ju koppla till vem som har skrivit det. Men om man då har hittat på inte ett riktigt namn, så ja, vi fick jättemånga diskussioner kring det. Sen har vi naturligtvis redovisat jobb och ja, visat upp vad vi har gjort. Men vad har alltihop det här gett mig då och mina elever? Jo, en gemenskap. När vi gör saker och vi vill visa upp det, så är bloggen jätteenkelt. Barnen blir också så här, när vi gör saker som de känner att de vill dela med sig av, så liksom är det första de säger att åh, men det här kan vi ju skriva om på bloggen. Att det ska komma ut så att andra får se. Sen har det gett oss den här styrkan att vi är duktiga, vi är modiga, vi vågade göra det här som ingen annan har gjort. Och vi har kunnat dela med oss till våra andra klasser. Det vi har lärt oss, eller mina barn, mina elever lärde sig, fick de gå och visa och lära andra. De fick ta eget ansvar och berätta för en kompis och vara liksom lite piloter och duktiga. Sen har vi naturligtvis fått jättemycket glädje. För att vi lär oss saker tillsammans här, och det händer mycket spännande grejer. Jamals kompisar är också en annan klassblogg. Först skulle vi bara hitta på var bor den här klassen någonstans. Bara se med Google Maps var vi tog vägen när vi flög till de här och hamnade längre ner i Sverige. Jättemycket diskussioner, bara titta på en karta. De gör egna små tv-program, och där hade de en liten fråga om deras lilla kamel, tror han är, som de ville ha lite hjälp med. Och då var vi med, det var en elev som skrev lite tips, och vi vann hos dem. Sen ser jag stoltheten hos mina barn. Här är en flicka som har skrivit vad hon har lärt sig och hur hon har lärt sig. Och hon förklarar och att det var svårt i början, det här med att räkna bakifrån med plus, vad sjuttsiken var nu det.
och hur skulle man tänka och hur skulle man göra. Och sen har hennes mamma också faktiskt gått in och kommenterat där att hon tycker att sin dotter är duktig, och nu har ju mamma också lärt sig hur man gör när man räknar bakifrån med plus. Sen som jag sa, det här med netikett, kritiskt tänkande. Där har jag en liten bild av, som vi hade på våran blogg. Och där står det, det är lite svårt att se, men det är ett barn som har skrivit Robin är koko. Och det var ju jätteturbulent när allt det där liksom kom upp och de andra barnen såg vad någon hade skrivit. Och sen visade sig att de hade inte skrivit det riktigt på riktigt heller, för de hade inte loggat in och skrivit sitt riktiga namn. Så där hade vi jättestora diskussioner om vad kan man säga? Är det lättare att säga en sak än att skriva en sak? Och ja, det har varit jättespännande och bra diskussioner. Sen var det allt det som det här har gett barnen, stoltheten, styrkan, gemenskapen, glädjen, det har det nu gett oss tillsammans. Det har stärkt barnen och då stärker det mig. Och ser de att fröken är glad, ja, men då blir barnen glad. Alltså allt, det hänger ihop. Och vi har lärt oss jättemycket saker tillsammans. Sen kan jag också se att jag ser andra sidor hos mina elever. Vi gjorde egna dataspel på Splodder. Ett ställe där man kan inte programmera, men man kan välja att göra egna dataspel. Som mina elever nappade jättemycket på. Och så gjorde vi det en dag, och så när vi kom tillbaka och skulle fortsätta dagen på, så märkte jag att det var ju flera av de här eleverna som hade sökt på YouTube om hur man gjorde och liksom lärt sig mer än vad jag hade hunnit lärt dem i skolan. Och när de liksom fick visa mig och sina kompisar, de växte ju liksom flera meter. Jag ska säga att mina elever, när vi gjorde just det här, när vi började bloggen, det var förra året, då var de 1, 2, 3. Nu går de ju 3, 4. Sen har jag allt jobb kvar. Allt det de har skrivit, alla deras utvärderingar. Jag har liksom min dokumentation färdig. Och föräldrarna kan också gå in och titta på hur skriver mitt barn och stor bokstav och punkt och alla sådana där saker. Mm. Nu ser jag. Nej, äsch då. Ta lite till. Nej, men jag vill ju naturligtvis fortsätta och utveckla och göra det här ännu mer. För när vi har börjat så är det jag som har skrivit de flesta inläggen. Men naturligtvis är det är ju barnen som ska skriva. Och det är de som ska vara de som gör inläggen och alltihop det här. Nu är det mest jag som har skrivit och de har fått kommenterat. Mm. Men ni kanske ser, jag har skrivit det här viktigt och på riktigt, och det har jag skrivit på Today's Meet också. Jag tycker att skolan ska bli mer viktigt och på riktigt, och jag blir så jätteglad, för det jag hör här är ju precis det vi gör. Vi gör skolan viktig och på riktigt. Vi knyter an med elever runt omkring i världen och vi visar upp att det vi gör, det är viktigt och på riktigt.